Foto Roald Spirit CTNYHETSBYRONSPORTBLADET 17 mars 2018 klockan 16.22 sista individuella loppet för säsongen. Då tangerade Sebastian Samuelsson sitt personbästa i världscupen. Jag kände att jag i mitt sista individuella lopp som junior ville avsluta bra, säger han till TV4 efter 13:e platsen i Holmenkollen. Norrmannen Henrik L. Abelund sköt bort chanserna till en ny seger i skidskyttetävlingarna i Oslo under lördagens jaktstart. Med 3 bom på i den sista skjutningen i jaktstarten sjönk han nedåt till resultatlistan och slutade femma. Sista individuella tävlingen istället gick sprinttrean, den franske veteranen Martin Fourcade, till seger efter 2 bom. Han var 18 sekunder för italienaren Lucas Hofer, 1 bom, och 32 sekunder för norrmannen Johannes Signesbo, 4 bom. Fourcade utökade därmed ledningen i världscupen. Fredrik Lindström startade som 11:e man, men slutade på 20:e plats efter 2 bom. OS-2:an Sebastian Samuelsson klättrade från 35:e till 13:e plats med en bom och tangerade därmed sitt personbästa i världscupen. Imorgon åker Samuelsson stafetten med övriga landslagskollegor för att sedan vika in årorna för den här säsongen. Svensken har nämligen valt att bojkotta världscupavslutningen i Ryssland nästa helg. Det var skönt att få ett bra avslut, individuellt, på säsongen. Jag kände att jag i mitt sista individuella lopp som junior ville avsluta bra, säger 20-årige Samuelsson, som bojkottar världscupfinalen i Ryssland, till TV4. Liten svart ruta, liten svart ruta, liten svart ruta. De svenska skidskyttedamerna hade ingen större lycka under lördagens stafett. Skyttet var bra, men åktiderna var på tok för långsamma att Sverige kom sexa i stafetten i Oslo. Det krävdes bara 3 extra skott för svenskorna Linn Persson, Mona Brorsson, Anna Magnusson och Hanna Öberg, vilket var bäst av alla toppnationerna. Ändå var Sverige klockan 2.27 efter Frankrike som vann före Tyskland och Italien. På söndagen kör damerna jaktstart. Ladda ner Sportbladets egna app. Du också klockan 00.20 snabbaste vägen till största och bästa nyheterna. Ladda hem Sportbladet app iPhone. Snabbaste vägen till största och bästa nyheterna. Ladda hem Sportbladet app Android 17 mars 2018 klockan 16.22.